Tack. Att vara politiker är att ta ansvar. Jag har kallat till den här presskonferensen för att göra just det. Det handlar om den svenska vapenexporten. Eller försvarsexporten som den felaktigt kallats. Det har länge funnits en tro på att vapenexport gjort oss oberoende och säkra. Och märk väl, det är inte bara alliansen. Även rödgröna och socialdemokratiska regeringar har fört den här politiken. Svenska vapen har under lång tid förstärkt och förlängt krig och konflikter. Den har underminerat respekten för mänskliga rättigheter, demokrati och utveckling. Sverige hör idag till de länder som exporterar mest vapen per capita. Det är ohållbart. Idag skickas därför en proposition till riksdagen om att avsluta all export av krigsmaterial från Sverige. Vi vill också be om ursäkt, i den mån det är möjligt, till alla de människor runt om i världen som under åren lidit till följd av vårt agerande, men också till Sveriges befolkning. Opinionsundersökningar visar tydligt att ni inte står bakom den här politiken. Och slutligen vill jag säga till de av er som kommer kritisera detta ställningstagande. Ni kommer aldrig få mig att darra på manschetten när det gäller att stå upp för fred, demokrati och mänskliga rättigheter.